får ni inte julstämning nu när ni ser allt detta? Min fina vän Räbis. Han brukar ju stå i vårt vardagsrum och alltid ha julmössa på sig. Som jag brukar faktiskt ta alla mina uppstoppade jul och sätta julmössa på. Jag tycker det blir lite busigare. Och ge dem evigt liv och ändå respektfullt sätt för att vara med. Det tycker jag är lite kul. Eller vad säger du, T-Rex? Han säger, hej hej! Nej! Eller ska du ha luvan eller? Nej, det ska du inte. Nu ska vi se om vi får plats, så ja. T-Rex är ju väldigt ljuvlig tycker jag ändå. Så. Men vad är det i dagens lucka? Jo, det tar vi fram en tavlis här. Jo, varför tycker jag om den? Den här är från 96 står det. Och den är gjord av Lena Pettersson. Om ni vet vem det är. Men hon gör mycket så här motiv då. Inte tallrikar men så här fat och brickor menar jag mest då. Men hon är lite så här småkänd eller så. Ursäkta mig Lena. Men hon har gjort denna. Och den här har jag fått av Christer igen. Och den är så otroligt vacker. Nu skenar det lite jävligt här men ni ser det är jultema på denna. Så han har en sån baskehjulmössa som hon har. Så han läser ju upp massa brev till barnen och så. Där står det, nu ska vi se här. Där står det ju Lena Pettersson då. Som ni ser hörnet där kanske. Nej men jag tycker ju om den här för den är ju som, det kan vara ett vanligt hem liksom utan att det blir bara, vad fan. Och jag tycker om, hon har ju verkligen fångat detta. Ja och det är julklappar, ja och det är det. Ja men liksom. Jag tycker den är så underbar, en så obskyr grej liksom. Så den blir jag jätteglad också av honom. Jag fattar ju inte när han säger, ja men det här tycker jag du ska ha med då. Jag bara, men det här, de här grejerna hittar jag inte ens på loppis eller på Tradera eller någon annanstans. Ja men jag tycker du ska ha den. Och jag menar, återigen, nu låter det som jag marknadsför någonting. Men Christer, otroligt ödmjuk individ. Fy fan. Ja! Och nu är det dags att avrunda här, säger jag.